Vad tycker du är så bra med Actic? Det är framförallt att vi har så bred variation på vårt utbud och sortiment. Vi här på Actic Flygstaden erbjuder ju framförallt gym och gruppträning. Dit våra medlemmar egentligen har tillgång till vårt gym under 24 timmar per dygn. På Simmarsbadet så har vi allt från vårt fina badhus till gruppträning, spinning och även då gymträning. Sedan borta på Halmstad Arena så hittar vi både det kommunala badhuset med Halmstad Arena bad och även våra två olika gym som ligger i den fastigheten. Så att vi har ett väldigt brett utbud. Det är väl även lite olika stilar på gymmen? Ja, absolut. Visst är det det. Och vi vänder oss till egentligen alla som vill komma igång med sin träning och framförallt bibehålla goda träningsvanor. Och det är därför vi vill trycka extra mycket på att vi erbjuder både bad men även personliga tränare. Så att vi har välutbildade personliga tränare på alla våra gym i Halmstad. Hur tycker du man ska gå tillväga om man vill börja gymma? Det är absolut enklaste är att kontakta oss och boka in en kostnadsfri hälsovägledning med någon av våra utbildade instruktörer. Och på så sätt så hjälper vi alla som vill komma igång med träningen. Och det gör vi på ett jätteenkelt sätt, att vi ses helt förutsättningslöst och diskuterar ens persons träningsvanor och vad de vill uppnå. Och därefter så kikar vi genom ett individanpassat träningsprogram. Så följer vi upp lite längre fram för att se till att allting känns bra.